Uppgift nummer 19, välkommen. Vad de vill att vi ska göra, Kristoffer? Vilka av uttrycken i rutan har samma värde? Ja, du kan väl ringa in dem bara. Ja. I B då, finns det? Ja. Okej. Okay. Ja, okej, i B, vi kan bara diskutera då. I vilka räknesättet spelar ordningen på talen ingen roll? Vilka räknesätt såg du där? Addition och multiplikation. Okej. Okay. För division och subtraktion spelar roll, va? Mm. Det blir inte samma värde. Så kom ihåg det. Mm. När det är multiplikation, det spelar ingen roll vilken ordningen. Och detsamma med addition. Det spelar ingen roll.